Hallå, hallå, det kan ju så här. Spelar du också in? Japp. Yep. Och idag är vi med oss? Mig, Imaik. Ja. Yeah. Ska jag också göra mitt intro nu? Ja, det tycker jag. Okej, tjena Kar och välkomna till en ny video. Och vi har med oss? Mig, det kan ju. Yes. Och jag ska bara pausa nu. Jag har glömt fixa någonting. Mm. Jag ska byta resource pack. Så, okej. 3, 2, 1. Sådär. Wow. Det var riktigt länge sedan jag spelade Minecraft. Ska vi säga video settings. Okej. Okay. Ska vi börja? Jag har redan spelat in i över en minut. Men ja, jag spelar också in i över en minut. Det fanns villager så vi kan dra dit. Fanns det? Ja, här borta. Jag går och tar lite trä först. Okej, jag går till villager först. Så vad jag och Carla tänkte göra är att starta en survival-serie. Och det ska vara en helt vanlig survival-serie. Jag vet inte hur länge vi kommer hålla på med det, men det kommer vara ganska länge. Mm. Och ja. Förlåt att jag inte lagt upp så mycket videos. Jag ska göra det nu. Alltså, du har verkligen inte lagt upp något. Jag går ofta in på din kanal och bara kollar om du har lagt upp något. Men nej, det står bara sorry. Jag vet, men jag ska göra det nu på jullovet. Bara för det var skola in och sånt. Nej, så vi får mycket mat nu och allting. Jag borde inte ta sånt där. Jag ser faktiskt en av videosättning lite. Ja, det är en jättedålig render som jag ser. Den vill jag ändra. Usch, fan, jag måste köra med det vill jag inte. Men jag får köra så här. Han bra spawn vi fick. Varför fick jag inte get in wood achievementet? De kanske har fixat det. Eller? Just det, jag måste ta den först. Ja, nu fick du den. Eller nej, taking du... inventory. Nu kan jag få get in wood. Ja. Jag måste måla så. Ska vi stanna här i villagen första natten eller? Vi gör det. Det tycker jag. Hur ser det ut där? Det är bra, mycket mat i alla fall, mycket morötter. Hmm. Nu ska vi se, finns det något mer? Jag hittar lite, vi har 6 obsidian också. Där är det. 6 obsidian. Nej, det fanns i den kistan du äter i smeran. Och jävlar, det var inte lite villagers. De säljer inte så bra. Jag kan ta de här böckerna, kanske vi kan sälja med dem. Ja, kom hit. Nej, kom hit. Här är en workbench där. Vi kan bo här. Nope. Nej, här uppe. I det rummet. Ska se vad de här säljer. Jävlar, vad jobbigt med villagers. Jag kan inte stå still. Måste de öppna dörrar hela tiden? Så det är det. Iron boots, okej. Okay. Jag måste redan ha mat. Nej, jag har mat. Mm. Jag kan slänga ut det. Men tack igen. Okej, okay, vad ska vi börja då? Vi måste utplåna villagers. Jag vet, jag blockerar av. Vi låter dem vara så länge. Hur mycket trä har du? Jag har 43 stycken sådana här. Okej, okay, bra, släng ut lite. Ska vi gå och mina då? Ja, ska vi söka efter ett redan gjort hål, eller? Nej, det fanns ett hål där vi spånade. Eller? Okej. Okay. Jag ska bara... göra en pickaxe för att göra så. Åh, jävlar! Det är mest basic man kan göra. Du har verkligen inte spelat Minecraft ett tag. Jag vet, jag har spelat DC, så... Jag är van med zombies och sånt. Vad stack du till hålet? Ett av hålen. Ja, det pumpar. Ah, jag ser ut. Jag kan också säga att det är hard. Igång. Det är bra. Det är roligt för. Sen vet jag inte om vi ska köra med regeneration eller inte, men det känns väldigt svårt att köra utan. Ja, jag vet. Det känns lite mer som hardcore då. Okej, ska vi se, finns det någon kol någonstans? Vad är det, jävlar, ingen kol. Okej, vad hände där?
Oj, det kommer en snabbing. Oh shit, jag vill att de finns. Jag tog med workbench så vi kan göra något där. Ja men du, just när jag gjorde den. Det var att jag stänger av i mix. Nej, jag vet inte, min pappa kom in i rummet. Det var svårt att spela in. Så nu har jag en stenpick. Wow, har vi ingen kol eller? Nej, jag hittar järn här men... Ja. Ja, det är bra. Det är väldigt svårt att se. Jag har också väldigt låg... Eller jag kör på 50% render distance. För jag vill inte köra för högt. För då känner jag mig skyldig till... Oj, en sådan. Åh nej! Wow. Jag fick 2 i score. Yeah. Score. Nej, fast nej, bara sak försvann inte bra. Nej. Jag tar upp allting. Och så spottar jag ut det du har. Var fan är det? YOLO. Okej, vad hade du? Jag hade lite... Jag bryr mig bara om stenpicken. Jag hade också en stenpick. Ja, men ge mig min. Men vad är den andra? Ja, här nere, okej. Okay. Här nere ligger de, du kan ta de som ligger där. Okej, det var bra början. Ja. Jag hittar inte... Här nere, vid vattnet. Jag ser ingenting. Åh, det är kol där. Hur kunde jag missa? Där! Hej, stenpick. Oj. Vadå? Oj, är det en sån? Behöver du hjälp? Ja. Vi tar dem sen. Vänta, jag blockerar av. Nej, jag ser verkligen inte någonting. Inte jag. Jag är upp som fan för... Nej, men jag kol nu. Aha, men... Då snart. Här. Åh, oh, skönt. Hur många har du? 10, det finns mer kol här. Jag ska bara visa upp här. Här uppe är kol. Okej. Okay. Jag tar här. Ska vi hugga mest iron eller vad vill du göra? Det är alltid bra att ha lite iron i början. Mm, men ska vi gå för diamant nu i början eller ska vi göra det senare? Alltså hittar vi diamant i början så tar vi det, men vi ska inte sträva efter att hitta det. Nej, jag vet. Ja. Tycker jag. Tycker inte jag. Vi är jättedör på att säga, åh, vi hittade en diamant, men screw this, vi har inte kommit så långt ännu. Så jag har 56 kol här, jag... Jag ser inte vilka som är kolblock och vilka som inte är det. Du har lite facklor där bredvid dig. Nej, jag vill inte ha facklor. Jag har redan tillräckligt för att... Nej. Bra. Nej, jag hade inte ens tillräckligt. Så nu har jag en halvstack facklor. Hur går det, gubben? Och hur mycket trä har du? Inte mycket, jag tog slut på allt. Nej, jag har 18 kvar. Okej, för jag behöver bara 2. Här, var är det? Där. Jag tänkte att jag ska göra varsitt svärd till oss. Mm. Jag har redan sin svärd så. Men då så. Slänger jag runt här utan defense. Ta vad det där. Slår zombies hårdare nu och sånt. Eller skadar dem. Oj, här är en där vi. De skadar lite mer på hard fast. Det är liksom inte så här att de bara, oj jävlar. Oj, jag gjorde fel sak. Jag gjorde en till pick. Okej, vi kollar den här ravinen sen. Ska bara kolla snabbt. Mycket kol. Om du samlar den ner så går jag upp och hämtar trä. För det är också... Jag är inte där nere. Oj. Nej, jag kollar på en enderman. Och så loggar det ut. Just när du dog. Oh, alltså, det är inte ens svårt att undvika att kolla på en enderman. Man måste ju anstränga sig för att få dem att vilja attackera en. Jag kollade på ryggen och sen vände den sig om precis och aktade och skrivit bakom mig. Och nu är den efter mig. Jag tar mina saker. Enderman, du tog upp mina saker.
Oj, jag tog honom. Ja. Men vad är mitt svärd? Det ligger där uppe. Hur fan har han inte här? Oj. Yes. Så då? Okej, vad mer hade jag på mig? Inget speciellt. Okej. Det är vackla var det. Wow! Vi borde nog ta det lugnt här. Nej, jag ska bara ta den. Jag ska ta kolen. Kolen är alltid jobbiga så att ta. Okej, nu gör vi så här. Jag kommer slänga saker på dig. Ska du YOLO eller? Ja. Okej. Så. Men jag ska ändå försöka överleva. Nu har du saker bakom dig. Ja, jag tog upp allting. Så nu är jag här nere. Wow. Ja, då har vi en fortsätt här. Egentligen fanns ingen anledning att kasta bort saker. Det var lugnt här nere. Jag var inte visst om det skulle komma en monster och hoppa efter mig eller inte. Zombie. Här har vi lite kol och lapis, tror jag det är. Ja, och järn också. Där, vilken level är du på? Kollar man F3? Jag är på 11. Jag kollar inte på F3, men lava, lakesen är alltid på F10. Och då är jag på 11. Nu är jag på 12. Okej. Om du bryr dig. Ja. Jag tror jag hittade en varuta. Ser inte det kommer komma vatten här nu. Jo, det kommer vatten. Det är väldigt användbart, har jag hört. Till vad? Att färga glas. Får. Glas, ja just det. Det var länge sedan jag spelade Minecraft. Och diamant. Nice. Jag tycker att vi ska ta den. Jag ser inget fel med den. Inte jag heller. Just här. Okej, jag känner mig inte så säker här. Alltså? Jag ser... Är det diamant eller lapis? Eller the redstone också. Vad kör du med för texture pack då? Default. Vad säger du som Elbilly Canarylism? No. Om du dör nu så slår jag på dig. Jag dog nästan. Om zombierna kommer bort. Du måste komma till mig för jag har inget trä. Jag kastar bort allt mitt trä. Jag vet inte vad det är. Det. Jag hoppade ner för grejen. Och sen gick jag in i en sidotunnel. Och hur ska jag komma ner? Hoppa ner, det är ju så här vattenpölar. Okej då. Jag kanske dör nu, det är skeletten här. Vänta, om du är så still. Där är ditt namn. Ser du mig? Ja, jag ser det. Vänta, denna skelettet är en stor... Jag ska bara... Regina mitt helf. Vart är skelettet? Jag är här under dig nu. Jag ser den är där nere någonstans. Okej, den är på andra sidan. Jag hoppar nu. Hej, kom här. Hoppas ingenting skjuter mot mig. Okej, detta var riktigt farligt. Aj. Lavjävel. Diamant. Okej. Oj. Det var bra att vi inte högg direkt. Ja, men vi kan inte. Om du hugger direkt så slår jag ihjäl dig, för vi har inte iron pick. Just det. Är jag iron? Ja, jag med. Men jag behöver kunna grilla dig på bästa sätt. Så ja, jag... gör dig en arbetsbänk. Här, och så har vi ett sten. Jag trodde att man kunde hugga det med... stenpick. Oj. Här, du får lite sådana här också. Jag kan ta sådana. Nej. Hur mycket laggar det? Du borde lagga hur mycket som helst. Vårt internet är sämre än någonsin. Nej, det laggar ingenting typ. Du går normalt för mig typ. Kanske lagga så lite putterigt att du stannar i luften. Jag har mina fyra morötter nu. Ja, just det. Du har inte fyra. Jag vet. Nu ljög det för mig. Nej, jag sa inte det. Men nu har vi tillräckligt med järn. Nej, jag har mer på mig. Jag har 18 på mig. Där var det. Jag har fortfarande ingen trä. Jag har trä.
Varför kan jag inte... Så. Brukar det inte finnas min diamant här bak annars? Alltså. Nej, jag tror den blev... trasig. Alltså, ge mig två plankor eller någonting. Eller gör en pick själv. Jag sa, men vi hade inte tre med iron. Nu har vi iron. Jag hade tre iron på mig. Aha, jag tror... Säg det. Jag sa ju det. Så när vi tog med iron. Och du bara, nej, det har vi inte. Jag du måste tänka bortom det du ser. Men jag tror du menar vi hade tre med iron. Alltså, för att överleva. Typ... nej! Oh. Typ... den försvann inte, den försvann inte. Ingen av dem? Nej, ingen av dem. Den, typ, den andra flyttade sig till den första, jag vet inte hur. Något magic. Ge mig de andra två pinnarna du använde för... Här. Oj, så är jag. Så. Så har vi båda en fin järnpick. Jag går vidare. Okej. Okay. Ta det lugnt nu så jag inte dör. Två diamanter var riktigt snålt dock. Man kan inte göra någonting med det. Nej, jag vet. Utsvärd och en svar. Men vi är inte i behov av ett diamantsvärd. Vi är i behov av... pickaxe. Ja. Nej! Åh, fy fan. Vi har dog nästan. Det skelettet är ganska jobbigt. Den kommer typ döda mig. Om inte du kommer hit och hjälper. Jag gör en morot. Vart har vi honom? Här hos höger. Jag ser honom nästan. Där är han, där är han. Jag ser honom. Ja. Jag ska ta honom. Aj. Så. Okej. Lapis, det behöver vi inte. Jo, lapis är jättevärdig. Ja, visst. Just det. Jag har inte spelat Minecraft på länge, så. Nej, jag bara skämtar med dig. Lapis, du kan verkligen inte använda det till någonting annat än design. Jag vet, men det är fortfarande blått glas är snyggt. Nej, vitt glas är coolt, för då ser det så här frostigt ut. Eller blått glas, jag vet inte, det ser jättekonstigt ut, tror jag. Finns det rosa glas? Alla glas finns. Alla färger med det? Nej, alla glas. Okay. Vanlig glas och hårt glas och rosa glas och taggelglas. Okej, okay. What the fuck, det var en zombie här. Hur fan kom man hit så fort? Sen finns det vaniljglass också. Inget här. Vänta, är det en zombiespawner? Nej. Jo. YOLO! Nej, jag vill inte göra det. Jag tror inte det är som vi står nu. Det hör som det. Nej, ju, här är zombierna. Nej, det var ingen zombie. Oh, diamant, diamant! Men då så. Oj, är du? Nej, den häxa, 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 häxa! Häxa, häxa! Häxor är ju mysiga. Gud, nej, nej, nej. Oh, nej, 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 jag påkämpar. Den dog. Varför disconnectar alltså, jag till den? Du får sluta disconnecta, det är hur mycket cheat som helst. Jag vet, det är en reflex. Det är en dålig reflex. Det kommer leda till din död. Du vet att du kan dö av potion, jag tror inte du kan det. Den kan jag. Men den slutar nu. Fan, så jag hörde de som. För jag vet att spider potions... Aj. Så spindel potions, de kan, blir man bara av med till ett halvt hjärta. Nej, jag vet. Så hard. Jag tror det är samma med hex potions. Guld här. Jag kan ta guldet. Men, det går alltid bra. Nu har jag också fyra diamanter, så nu har vi sex. Tog du diamanterna? Ja. Ja. Har vi sex nu? Vi lämnar dem inte bara. Nej, jag vet, men jag tror jag skulle ta dem. Ja, men det gjorde du inte. Det var bara såhär, tog du diamanterna när du redan var långt därifrån. Du nice. Bara säga, åh, mina diamanter. Nej, det var en häxa. Och så långade du ut. En till zombiespawna. Är det ingen zombiespawna nu? Det är massa iron här också.
Men du, här ser du som en zombie spawner. Vadå? Den här. Där det... Det lurar mig bara. Ja. Ja, ens. Ska vi se... Iron... Jag trodde på det en sekund, men... Sen så såg jag ditt hål. Jag vet inte ens mitt hål. Jag vet inte fan vad det hålet gjorde där. Jag gräs här ett jättelitet hål. Men djupet i det, det var inte mitt. Då är någon annan på servern också. Fan. Är det bara du och jag inne? Här är det fan en spawner. Var är du? Här borta. Jag kommer. Är om det du inte tror mig den här gången så är du ju trasig. Det där ser ju ganska misstänkt ut. YOLO. Fan. Akta. Nej. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Nej, det är inte lugnt, det är inte lugnt, jag kommer dö. Jag är ett halvt hjärta. Snälla, ta ut den. Oh. Men då så. Oh, music discs. Ja, men båda var 13, fan. 13 är den sämsta som finns. Ja. Jag har en bucket i alla fall. Jag vill inte ta upp cords. Men jag vill gärna komma ihåg den här platsen. Så jag ska gräva mig om, för detta kan om vara du bra ger mig, kan du ge mig en diamant? Nej. Varför skulle jag ge dig en diamant? För då har vi tre var, eller hur? Vi borde ha tre var. Wow, det var inte ditt monster. Armor, iron. Vad var det? Här, what the fuck? Jag känner mig helt trädd nu, jag vet inte det. Men kom upp här och jag håller på att gräva en väg upp. Det var två diamanter. Nej, jag råkar lägga in diamanterna i kisten. Oh. Fan vad tur. Hade du glömt den där så hade det varit sorgligt. Sorgligt. Jag har bara ett bröd kvar.